Ja, vem vill inte ha det så här varje dag? Det är ju liksom helt magiskt vackert och tjusigt när det är sån här skön sol som slinker in i ens vardagsrum. Tyvärr så har jag inte tvättat mina fönster, så det borde jag ju också göra. Men orken sitter inte i just för tillfället. Det känns inte som att jag har lust med det faktiskt. Och ni vet ju den där känslan när man inte har lust med någonting, då blir det inte bra. Så jag skiter faktiskt i att de är skitiga just nu. Jag vet att jag kommer att fixa mina fönster, såklart. Jag tänker helt enkelt bara tvätta. Jag har fixat avloppet. Vad mer ska jag göra? Jo, jag ska ju sy också lite grann. Jag har här guldtråd och gummisnodd. Ni vet, sån här strumpgrej sådär. Som jag ska sy runt här, tänkte jag. Så kommer det bli snyggt att ha i håret. Ja, det var en av projekten som jag hade tänkt att göra. Sen så måste jag väl bli klar med tröjan med Betty Boop. Ja, det är ju sådär. Jag hinner inte med allting. Jag gör lite här och lite där. Så skulle jag gärna vilja lira en låt på gitarren. Så det är också någonting som jag har som ett projekt. Så det ska jag också göra snart. Idag i tanken. Ja. Okej. Ja, det blir bra. Jag hinner med det jag hinner med helt enkelt. Jag tänker inte stressa. Jag avskyr stress. Danskarro är en sån här människa som njuter. Riktig jävla njutare. Ja. Jag älskar att njuta och jag älskar att glädja andra människor. Det tycker jag är nice. Det är den 22 april. Det är annandag påsk och jag har varit hos min syrra och hennes familj. Och jag har träffat min familj, min son som är 26. Och hans tjej var inte där för hon firade med sin familj. Så jag har haft fullt upp. Jättetrevligt. God mat. Och lilla Tyra som bara är 4,5 har busat jättemycket med henne. Ah, ni vet ju, ni har ju sett på mina filmer. Ja, hon är helt... Vi hörs!